För mig känns det jättekonstigt nu. Den här lagen är ju tagen ändå och beslutad om. Men så ska det komma någon tilläggsproposition, har jag förstått det. Och det är väldigt bråttom, precis som flera säger här. Men det finns ju ingen stöd för det här. Och det skulle jag vilja att ni sa lite mer om. Vad tror ni kommer att hända nu? Det var väl ungefär det jag tänkte att hon skulle säga också. Så bra då. Vem vill börja? Det känns som du är lite mer påhoppad just för tillfället. Men du är från Moderaterna. Jag tror att regeringen kommer lägga fram en tilläggsproposition som vi i riksdagen har beställt. Vi har beställt massor med grejer. Jag har vissa synpunkter på hur den processen gick till, men gör det. Vi har beställt massor med grejer som ska regeringen leverera. Jag tror att de levererar tilläggspropositionen. Den kommer på grund av vad vi i riksdagen har gjort, beslutat om olika tider, behöva ha en ganska kort remisstid först. Då får vi se hur lång den blir. Men de här myndigheterna som ska lämna remiss på den, de har ju lämnat remiss på något liknande tidigare. Så det är. Sen kommer den viktiga. Sen kommer det lagförslaget att granskas av Lagrådet. Och Lagrådet har då att beakta det domstolsutslag som har kommit från Europadomstolen. Och Lagrådets yttrande tror jag kommer bli väldigt centralt för hur sen omröstningen går i riksdagen. Om Lagrådet lämnar sitt klartecken på den tilläggsproposition, alltså lagen kom och med sin tilläggsproposition, då tycker jag att mycket av de här argumenten om att det här är odemokratiskt och allting blir lite rättsligt. Sen är det ju nu en, nu kommer jag vara lite vulgär, delvis en liten skönhetstävling i riksdagen. Jag som är väldigt tydlig med att jag är för den här lagen och argumenterar för det, jag kan säga att jag har inte fått en enda blomsterkast. Men däremot så, jag fick genom Expressen sån här mejlboken om 35 000 e-postmeddelanden. Jag har blivit kallad fascist, nazist, och jag har ett antal saker. Jag har önskat att mina barn ska få cancer och att jag slutligen ska brinna i helvetet. Det kanske inte är en partipiska, men det har ju kickat sin påtryckning på mig då jag röstar nej den här gången. Men det är ju nog så att hade jag bara sagt att jag röstar nej, då hade jag hyllat som Guds gåva till mänskligheten och som att vara hög moral och begåvad och allting. Så att alltså, det har ju blivit en väldigt konstig logik runt det här. Så, men just nu är det lite en skönhetstävling och vi får väl se vem som vinner den. Mark kanske vet, har mer insight hur olika personer kommer rösta. Men jag skulle säga att är det så att Lagrådet lämnar klartecken på lagen, då tycker jag att då måste man ha ett annat perspektiv om man ska rösta nej till dem än att den bryter mot Europakonventionen. Ja, det var ett avslutet på dig redan. Och nu kommer Mark. Alltså jag beskriver det här som en skönhetstävling att det på något sätt skulle vara lättare då som borgerlig att rösta nej. Jag kände de här sex folkpartisterna som har deklarerat att de vill ringa upp lagen. Jag kan berätta, det är inte lätt. Alltså det trycket man utsätts för när man är en riksdagsgrupp där folk vill att man ska störa den här dagen. Så det är ingen skönhetstävling eller något lätt eller så, som är behagligt. Och inga blomsterkastare, även hundratals, kan liksom uppväga den liksom fatten man tar. Så det är lätt. Jag vill skicka med en sak med Göran faktiskt. För, på en av de här bloggarna så kunde man läsa att Moderaterna hade riksdagsgruppsmöte i söndags. Det ska inte läcka ut saker, men det har vi. Och då har man skrivit på den här bloggen att då var det en av Moderaternas riksdagsledamöter som gick fram till Fredrik Reinfeldt och frågade liksom, den här FRA-frågan, alla har liksom diskuterat, vad ska vi göra? Och då sa Fredrik Reinfeldt att vi slutar prata om det så blåser det över till 2010. Och jag vet inte om Moderaterna liksom har uppfattat djupet av kritik. Så jag tror inte på att liksom göra några finjusteringar så kommer folk vara nöjda. Och jag kan inte tala för de här sex folkpartisterna även om jag känner dem, men jag uppfattar att deras kritik är väldigt djup. Va? Alltså jag har själv liksom förklarat hur djup min kritik var och jag känner att de delar en del av den här kritiken.
Så det är verkligen en djup kritik, och jag känner på något sätt att Moderaterna är liksom nere i en bunker, och de inser inte att det finns en överhängande risk att de blir överkörda. Liksom. Och jag skulle önska, för du frågar vad vi önskar, hur vi skulle vilja att det här går, jag skulle önska att regeringen backar. Det är liksom min förstahandsönskning, att regeringen tar intryck och backar. Och om de inte gör det, så vill jag, och det här är min personliga åsikt, då vill jag att de här sex folkpartisterna, att de lägger fram en motion och att de kan nå en gemensam linje tillsammans med oppositionen, och så får man riva upp den här lagen och börja för det. Det var jag. Och sen, Göran, du ville ta en liten avslut. Ja, så du får ja, absolut. Och då får du det också, Mark. Ja. Jag tror att det grundläggande som jag skulle vilja att vi funderar efter den här debatten, det är vem ni litar på. Och då menar jag inte vem ni litar på av Mark eller mig. För det är som någon sa, vi borde känna på lite skeptiskt hos båda. Men alltså hur det kan kunna bli så att det i den här debatten har blivit så att den statliga myndigheten, i vilken det är insyn, parlamentarisk insyn, varför ni ska tro att den är den hemska delen som skulle bedriva, som skulle verkligen vara ute efter er och försöka förstöra för er. Medan det andra som finns där ute på internet, varför det uppfattas den amerikanska, brittiska underrättelsetjänsten, den ryska underrättelsetjänsten, olika kommersiella operatörer, varför de upplevs som så säkert? För det här är det. Det är här någonting i debatten har skenat. Jag är moderat och vi brukar ha en så här halvskeptisk inställning till saker. Men jag måste säga att jag är mycket tryggare med en statlig myndighet under parlamentarisk kontroll än jag är på de där andra sakerna som finns där. Och den här balansen sen mellan värdet för rikets säkerhet och personliga intrånget som lagrådet har granskat och säger att den är balansen rimligt. Varför tror ni mindre på juristerna i lagrådet än på enskilda personer som skriver DN debattartikeln? Det blir en och annan minut och då får du det också, Mark. Jag är ganska tydlig med min politiska hemvist. Jag är liberal. Men mina mor och farföräldrar, de var kommunister. Och de var inte kommunister var som helst, utan de var kommunister i Sovjet respektive Polen. För mina föräldrar. Och så de kämpade för att bygga upp de här samhällena, för de trodde att politiken var god. De hade liksom en tilltro till makthavarna. Men de blev ju besvikna, för makten liksom förbläcktes, korrumperades. Och min far är född 1948 i Sovjet och min mor är född i Polen 1948. Så de har ju upplevt det här systemet och berättat det för mig, hur man var orolig över hur staten övervakade, hur man kunde hitta sin post och uppsträtta. Och jag säger inte att den här lagen kommer förflytta oss till Sovjet eller till kommunistpåren, det är inte det jag säger. Va? Utan det här är liksom bara mina ingångsvärden. Jag är lite skeptisk till den starka staten, till den övervakande staten, det är mina ingångsvärden. Så vi behöver inte gå till kommunistpåren, vi behöver inte gå till Sovjet, utan vi kan gå till dagens Tyskland. Se vad som händer där, hur de förändrar sitt beteende. Jag tog det här exemplet med sociologen, hur han utsattes då för statens ingrepp. Så direkt när vi går till Tyskland så ser vi att det här förändras. Och så jag tror att det här är illa nog att vi inför något som kommer få folk att ändra sitt beteende. Vi kommer få en misstro till staten och jag tror inte vi kommer vinna väldigt mycket. Så därför måste vi börja om från början och ta det här från början igen. Tack så mycket. Nu får du avsluta här, så får vi applådera sen. Sen är det så att jag vet att...